Maran. Paulinho kan fånga upp den här bollen. Nio Larsson tog en löpning mot främre stolpen. Ja, bollen in. Snett till och bakåt. Det här kommer 3-2. Den sitter i nät till slut. Med en fantastisk passning bak mot Terry Lucic. Terry Lucic, ja, han har gjort snygga mål på frispark framförallt senaste säsongerna. Nu får han göra sitt första mål den här säsongen i Superettan för BK Häcken. Kapten Teddy Lucic, 2-3. Ja, fyller på riktigt bra då. Henriksson trocklar och trocklar, stöter sig förbi, tittar upp och ser Teddy. Avslutet är det absolut ingen fel på. Placerat, stolpe in. Nära att Mambo Mumba snor bollen där, men ser att Teddy kommer i ögonbrån och släpper ut den. Det är vackert, fint av Henriksson.